Hej och välkomna. Idag ska vi visa lite grann hur det byggs i Vänersborg. Och här börjar vi vid Botered. Gamla Boteredsvallen. Och här finns det fortfarande några tomter att bygga på. Nu har vi kommit till de två nybyggda husen nere vid Hamngatan, längst mot järnvägsstationen. Och här har vi kommit till Nabbensbergsvägen. Och här har vi två nybyggda hus, ett nytt hus på gång. Och här har vi kommit till ett område som man bygger nya villor. Det är också Nabbensbergsvägen och där ser man även arenan i bakgrunden. Och gångvägen mot Ornsjö ser man i bakgrunden. Nu har vi kommit till Brinketorpet, etapp 2 som det heter. Här som ni ser finns det en hel del hustomter kvar att bygga på. Och här har vi den första delen av Brinketorpet som byggdes för cirka 5-6 år sedan. Trots allt ganska nytt att visa den då. Här finns inga nya tomter att bygga på.
Tack för att ni tittat. Prenumerera och dela gärna filmen, så ses vi nästa gång. Hej!